Let's play. Let's play. Okay, let's never do that again. Skulle gå i... Dessverre var på... Jeg kan gå i... Ja, du ska inte göra att du... Nej, vi skulle få att gröna kassan. Jag ser... Oh! Jag tror inte det tappar. Spår där. Är det gröna? Så att det var finns det. I rummet, är klar? Ja, man stoppar så här. Ja, helt av världen. Okej. Nu har han faktiskt stitch i ljud och det. Jag tyckte bra att man hade... Ah, skit! Nu vet jag inte det ska. Nu var jag i början. Men det var mer och mer. Wow! Indiana Jones! Jag ser Jesus där. Speedrun! Ja, det är speedrun. Nessie! Ah, squid. Nessie. Nej, så får vi lite nördar. Allt är här uppe. Jag vet inte vad det är. Ja, bra tjur. Så tyst. Där! Nej. Kan det gå banne? Spanish? Nej, det är alltså det. Vad? Lavabanan. Nej, till två spelare. Kamera så blir kamera där. Nej, lavabanan. Den här som jag tar för min annan. Minska första 20. Okej, jag lärde för min file med Anne. Vi hoppas så är spännande. Ja. Och helt upp på alltså. Men no. Wait, what am I doing? Vad så är fungerar lava? Äter polis. Bully! Jag gör fram att inte hoppa. Ja, vi ska bully har ny lava, Ja. You stay there, you big bully. Där går. Vi ska finna the big bully. You little bully. Ah shit. What? It's gonna be a long day. Det är slanker. Oh, we have a lot. Han är funnit här i full till 50 kött eller så. Han kör full ting. Vi banna. Ah! It's getting hot in here! Jag har varit kraftiga hashtag nu där så bara så du har trott på. Ja, på en vi anser inte det här ska det. Så, är det här. Yeah. Bullies. Ja, jag ska se. Här är the big bully. What's the number? Är the big bully, ja. Det där räcker ju åt, då lägger jag inte på det. Han har faktiskt inte upplevt det. Det är enough this.
Oh no! Ah! Alright, Also, ut der. Så snakker jeg støtt når jeg vet ikke. du tok du ja tornen nå. Og så skulle jeg ikke appe. Ja, du vet ikke det. Og det er skrevet bare. Jeg er med. Bully the bullies. Det er at nå har jeg brukt 20 minutter på å få meg oppe. Ja. Wow. Akkurat med det så må jeg ikke det. Thank you. Oh yeah. Ja, kanskje. Alright, fucked up! Take back. Need him. Money is life. Ikke ofte i det. Så tag 2 er det her, og enda 2 er det her. Nei, jeg vet ikke hva heter så lenge lava. Minst. Jeg vet ikke. Så jeg skal få police. Ja. Okay, gå inn. Ikke så ikke ut som å snakke det lava. Ja, close enough. Wait, skulle du faktisk leke den her, visste du? I will save you! Save me! No! Du vet en bodyguard. Oh yeah! Brother! Yeah! I just feel bullet. Wow! Satan der. Oh. Ja, for oppdisjonen av bullet. Ah! Åh, at du gjør. Er det enda bullet av bullis? Ah! Hey! Pick out somebody your own size. Wait, hey. Oh! Uh-oh. Uh-oh, big bullet. Big bullet, bitches. Det rikker nok så vel navn til dem til at Det er not akkurat mot det. jeg har hopp. Det så er det som bull, tarva Ah, ja. aktiv. Det er bull, lik. Just. Jeg vet ikke hva det er neste. Skulle det i øyemørket da? Så jeg kjører mega den cool ting inn med det. Jo. Min spørsmål er da. Jeg var bare helt tvær. Right? Han er norsk. Hey. The pizzas. No! Shortcuts for life. Okay, I'm done. Finish it. Ja, Esper. Als not weer een lijntje lauw en een stil. Well done. Hey! What? That's it, dude. Oh, man. How can I ski? Pengar there! All of the money. Nej, fan inte pengar där. Han sätter ett låt. Ah, puzzle! Pieces! Ah! Shit. Oh, är det ju? Ha? Vad är kuststjärn i det? Jag pratar det, ja. Ah. Det är det ju det. Men ja, it's like I say, I leave no man behind! Oh, You can't save me! you can't go on with that. Pipe is in there. I did nothing. Det är jävligt åsiktigt att säga. Red hot dog lag, yeah. Hot dog, we should hot dog. It's luck. Running around the circle. It's better than that. Make some bad guys roll their I see what they did there. Huh?
I see what they did there. Bad. I see the bad eyes rolling. Ah! I see the Bad eyes rolling. What? I did it. What? I did it What? myself. What? Oh. Ah! No! No! Ah. Oh, good. Dope. var nok å kjenne det. Här var det. No, okej. What could you? Oh, Oj, snäcka då. Ser du alltså? nej, så kan man. Och så, ja. Du kan inte bara halta då. Jag vet inte om jag det är här så är det säkert. Kan det? Ja, alltså det är så säkert det går. Uh-oh. Så tror jag. Thank you. That's the log. Slag. Speak Italian's word. Slag. Better than bad. It's good. Oh no. Wrong way. No, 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 no. No, no, no. Slag. No, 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 no. Och så bara man som skriver. Yeah. Jag är glad för att jag får spela till Spelljack. Yeah. Alright, är det rätt? Minst kan vi. Well, it's too late. Yeah. Okay. Put it into the volcano. Okay, så vi ska push den mot kameran. I got this. Hette det som som är gott i. Det heter släpp du här va. Oh, I will leave this to you. you leave this thing. Such good. Oh! Man, Ah, gosh dang it! jag väntar bara man kunde föra alla här vidare. Ja, det kan man, men du kraschar ju inte. Jag är så frustrerad att jag själv bara inte. Nå, men du minns att... Esper, jag vill surfa i lava där. Okay, men I will die the honest way. No, isn't that Louis? Ironic. Ironic. No, ta ona jest nie, tylko wyjście so jest postawione. To jest takie. Oh, sorry. Sorry, I ruined your moment. Okay. Ah! Oh. And the goal. Fuck you! You liver. I touch. Sorry. Up. Up. I would pay anything on it.